But all of us from Talaya, or Talaya from Solomon, og les Salma 121, jeg lytte opp eiemøynen, den møyne møte fjøtlenen, hverene skal hjelpe møyen komme. Og vi da høyte av triple treen om å synge enn denne sannsyn, så gjør så vel tid, kom frem og den salmen, eller sangeren skriver ut fra hesen salmen. Og at han har vært så høgne som taler, og jeg vet ikke om jeg sier det, Janne, men hjertelig velkommen høgne. Ja, det en morgen, så det en morgen dit. Kvæste, meina Paulus vidt han skriver i Filipperne 3:14. Han sier, «Atjerje, jeg glemmer til jeg som atanferier, rett med til som fremmeferier, og stevende mot malen til sierslønner som god av hatten har kattet dere til, og i Kristi Jesu. Da jeg leser til her, så også sier jeg at altså, i stotten, Paulus har vi nått en andalig om støy i sin liv, da han skriver det her. En støy her som han kunne slippe forstøyene, han kunne slippe utlån, en støy her som han kunne gledes til gode til fullnær og oppleve fri gods til fullnær, som han lyser i kapitel 4. En fri som eisne, som han skriver som varveiter hjert og sinne, til sterske frier, i ødel omstøven. Og han hever nu foreleggende stevna fram etter.
fokusera fram efter. Han lyser en sådan andelig tillstånd som han är kommit till. Ett støy. Och mer och mer som jag läser Filipper av så gång då fyra mer att det här verset är kan man säga andaliga praktiska tjattnan och i braven. Man ser att alla vägar för att till Rom jag tycker att allt brav är för att alla verset är. Det är tjattnan i braven. Vi ska kunna brukt ett gott engst år här för att här så vill jag sagt att Paulus är något som någon excel støy. Sin Excel-støy. Andelig støy. Det vil si støy her som han skærer fram ur. Og enda mal vi skærer fram ur andelig, omgå det blir stor, eller gjerast en celebrity, eller rå i røren, til alt for jeg dreier andre viser. Det er som leina. Nu, det virker som at det är flera kristna i Filippi som inte är kommande här till än. Och det är andra som har nått här till eisen. Och Paulus, han kallar dig fullkommen. Fullkommen. Han säger, vers 15, lät jag kan ta så många som fullkommen är och häva hetta sinnerliga. Okej. Okay. Og akkurat som hos Ørvesjøm skal gå ut og bære tikkum til vi. Det sier bare ikke syndafrøyet, det er syndafrøyet, eller vi er perfekter. Det er ikke stats at gjøre over. Men det er nått en sånn andaljon syndes tilstande her de doa at sleppa. De doa sleppa. Ta imot tingene som halda til andalje atter. För att leva ett sikrande kristenliv. Och det är då nu att stävna fram efter. Och Paulus önskar att det är ödnåa. Här så stör någon. Det är inte en anmänning för Paulus. Det är inte en uppräsla. Det är inte skunter helt. Det är inte skunter. Det är en vuxter. Om du vill ha ett bonast antalja så växter det till. Det är det som man lägger upp till. Och han byter hitta ett timon som är färdig att leva såläges. Och då sats vi där ett för. Där är liv, där är huggbore. Det blir mer rolig. Det blir mer tålen. Det blir mer rein. Det blir gläder. Den frir ut av han. Och skämt i svalken. Du skriver en ekme Guds fri som styr på allt vid som teker i vrocka liv och varvajter görste hoksaner. Och han säger, vad är det här? Han säger, vers 16. Han säger, jag kan börja från vers 16 eller låt mig tänka från vers 15. Han säger, lät jag kan ta så många som folk kommer ner och här vet jag synnerliga och er också som också övrigt om ska god uppenbara till kunna vi bästa vid så länge så vi är kommen gänga som liv, det är som liv men vi kommer till sidan och så säger vi är very ethical Jeremoiner alltså säger hick efter taimon vi är ethical Jeremoiner bröver och akt efter taimon så liva till det här var ju också till firament alltså hick efter taimon som har något alltså stönen och kan ge vi taimon tara loiv how tay som firmament du has for the mess of firmament sir tellar du hatta mer och där jag tajmon sir vi måste ta kalla vi här stan Paulus om tutnisna firmenton och loiv som inspirera tutnisna out du att det är folk som vill ha en lion som inspirera och kontra loiv. Vi tar en bön, vi tar en mission, ett superarbete. Vi har fyllt Jesus, vi har ganska leja ånger. En av vi tar sig i tvär, som nu är vuxna män, som upplevde en tog. Ta Herren vilja gav vuxt. Upplevde det. Vi flyr i år.
Jeg måtte spørre deg, det var tveir av primusen i essen rationen. Jeg spurte kvui, hva var det som så særlig? Hva gjør det tid for å oppleve det her? Og det ene som nok så kontant, han sier bare barsle takkene, og i 5 år så jeg ikke en eneste film, sier han. I 5 år så jeg ikke en eneste film, spurte kvui, han sier jeg ikke tydel det. Jeg brukte alle mine tøye og orske, alt som heie, og på at det er. Og så sier han bare, barst jo, takk, nei, det skjer ikke for menn og kvinner reiser seg og djeva alt der av lov for det her. Så det passer. Jeg skal lese om her. Men jeg kommer til det her. Så spurte hin, han er bare sånn, som er fri av lir, vet du. Så kvett, skvæld to hente. Han sier, jeg er folk, sier han. Jeg er folk rundt om meg, sier han, som inspirerer av meg. Som brukte tøy ved meg, som tok meg ut at evangelisere. Jeg er folk som jeg sa og ekleit. De levde til som de lærte å prætige av. De inspirerer av meg. Livet så leis. Og Paulus skriver til Titus, som er en leier i Kreta, og en unge med, og han sier, amen, henne er unge menn. Hette er, sier han til ungdoms arbeid, eller unge ta, i første år, hun tror. Han sier, amen, henne er unge menn, at jeg var samlet en æpor. Og så sier han, og vis til ætlen selv han som firmynd. Vi går om versken, altså, inspirere deg. Vi tar en løyv, ikke bare til en tale og lære, men til en løyv. Paulus skriver eist til Timotheus, eist unge med, som Paulus ser vi trene opp. Han sier, let ungan vannvira te fyr teaterst unger, la vet han som trygg var fyrdrømmen, sier han. Vi tal og i appor, i kærleg, vi trygg og i regnlegg, vi en fyrmynd og i ötlum, som du gjerst, en huggbore, gos du lytra herran, gos du bier, gos du lever, gos du erst allt, vi en fyrmynd og i ötlum, inspirera dig. Vi sier han, akt etter sjolvun, etter lærne, gjer støv og teg, du tar du teg, gjerst, skal du frelsa deg sjolvun, og de som høyre det. Det er jo avhørskan. Så jeg lever. For nå kom en unge med til førre som jeg var ute jo. Jeg var lys i Utanlanda, og han kom ned i lakken nå. Vi tog oss en løte via han. Øyla andalir, øyla brennande, unge med oss. Stor vi sjånen. Alt er verre det. Det er unge med oss som jeg hittje opp til. Nekv ingrene. Vi spyr han kvart, kvart er planen nu, vi skal atle agera, altså arbeidsmessig, kvart er planen nu, og han nevner beina vegin, han kan hjelpe meg saman, like unga dranger saman. Unga dranger saman, og i en bibelbøk, sier han. Hjelpe meg lærer der orkots, men fyrst og fremst, mitt fokus er å være der firmynd. Firmynd. Nu, Hugsa beina dig, det hörde jag. Hugsa beina vid en Titus. Så sitter som mannen. Jag bär ojminner bara. Han sitter som unga mannen. Han lär dig att han äcklar han där. Suttjar han där. Suttjar att han livet till han som han pratar. Han inspirerar dig. Jag spär vid åren med sin liv. Bär Titus och Paulus var unga män som Paulus räste upp, tränade upp. Brukte tøyvi, inspirera i, lærte. Da sjå Paulus alt som han gjør det, løyv. Da sjå hvordan han foretrykket med ætsøkken. Hvordan han stå seg til folk og knøyver ryggen. Han ble svukter og alt kjekk. Ørt, eller hvordan Paulus, hvordan mekna i Paulus det? Paulus sier det flipper han, han sier, jeg slipper hus matan for jeg har glemt det. Jeg retter meg fram etter. Jeg støvner fram etter, til fokus sjå meg. Jeg kjomstøvner. Det er ikke forstående. Det er ikke fremme. Jeg har slept alt. Jeg har slept meg selv, sier han. Fjær. At jeg har vært spilt evne i morgen, men jeg måtte bare liksom takke deg vidt her. Paulus var som firmynder, det er tøytning. Men Paulus sier hygg etter teimen som så livet, som har lært etter å slippe. Slippe seg selv. Slippe forstående. Släpp omstånden och bara du att stävna
frammetter. I kapitel 1, kapitel 3, ta lyser Paulus sin upplevelse av fängslan, og det er samme vidare her. Hvordan det her avvarskar hans liv. Han sitter i en fängsla, han tant gode, det er han sitter her, i Roma. Og med han sitter her, så er det andre tryggvante i bynnen, som talar samme bådskap, samme evangelie, som samstundes røyna at jeg letja alt fyrir Paulus. Mena sidri fangsle. Og akkartir det. Åretvist, fangslaver. Røyna og letja han, altså Eurik, altså Tannosna, altså han vir stundsinn i rytjen. Og hugs beina vi satt av hver skar pur ærlir, rakk vi a bytra i tegje. Stund sig upp på min hjärsta. Jag vet inte hur du har följt dig. Du sitter i en fångsle och du tar inte god. Inne laster, mulla lantjavr. Och bror och systrar stingade i ryggen. Jag vet inte hur du har följt dig. Kanske, du finns nog av ötlån kanske. Kanske vill inte mer. Men Paulus säger bara sådär, han säger kvärt så Kristus. Kristus verið tó prætikavur og það ég glæður om. Ég skal æsa framvegis glæða mig, ondsjum bitterætt. Ondsjum að nækka hefur stundjan við rytjen. Ondsjum að hann blivin orðað við spihannlávur og kristnir svo og svo. Hann lengst sem kom frá að búja þar her. Paulus kommer til at støye her som omstøver menneske og gengur ikke hava nokkur avarskan og hans fra liv. Han fryr. At det fralset ditt. Han fryr. Alt han gjør at støvna fram etter. Han har sleppt det til henne. Jeg har glemt det som att därför är jag rätt med framöter i stövna. Allt hitt har jag släppt. Då kommer man till kapitel 4, då kommer man till kända verserna. Det ligger som jag säger, alla vägar lägger till Rom, allt det flipper han lägger till, så chatten här på inte nu. Det ligger som EU-förr, han hade EU-rad till kristna i Filippi, och han Han sier her i kapittel 4, vers 4, han sier, «Gleis i herran han altui». At du sier, «Gleis». Det er jo møvelet. Ta alt gonger, ta skreva veien. Ta i sjuker, ta i misjokran. Er det møvelet, «Gleis i herran han altui». Altui. At du opplever han først og fremst, og hans nerver, hans kraft til vi er mer enn alt annet, eisne til han som tinker med. Så gleis har han altui. Atur sige gleist. Nå sier han, milda sinnetikkara vir öllu menneskjum kunnot. Herren nær milda sinnetikkara. Det er rolig a sinne. Herren nær. Det som andin gjerra menneskjum. Skapa roligeit. Vers 6. Sturi ongofir. Atur abjant. Sturi ongofir. Sjuka, ätsökt, putjakreppa, corona, alltså stor ångång för. Jag lät allt som det inte kommer framför god i akadlan, bön, det gör vi då. Men tack, alltså, vitan är god, er här är god, er i kontroll. God i sina planer, och god för att gripa in, och kan gripa in. Jag önskar sker så god i kontroll. God tack för det här. Att jag trycker och, du vet, Du hever alltid din hånd. Hver kjeiser han som skal fri og god som styrer på alt vid. Varvaita, hjørst og hoksant ikkara i Kristi Jesus. Det er sterk vers, ja. Og hans omstøver, så kan jeg ha glede i gode, jeg kan ha fri i gode. Og hans omstøver.
Vi sier han, så gjerne brøver, alt som satt der, alt som samlet der, alt som ratt der, alt som rent der, alt som elsket der, alt som velvertel om. Einig hver dikt og einig hver heier, hukk som hetta. Andre god ser vi, gjørs Paulus reinan, vi hans er sinne. Paulus er rein sinne, han er positiv sinne. Og men kan ma er lukka som, slå meg selv en synd, ofte hvordan negativer det. Og mennesker kanskje, om samkommer hverst, og samkommer leier, og misjon, og alt med maljer, og politiker. Jeg får til en negativ også. Men jeg leser også, sier, han er positiv sinn av oss. Han er positiv. Det er som jeg kjenner ham. Nå sier han, hvor jeg er til en av Lars, og tenker vi i Horst, og sier han kommer her, Gjere til jeg, så skal Gud friaren svære vi til ham. Han sier, livet så leis, og til skal oppleve Gud fri arbeid. Jeg tenker jeg løyve. Jeg tenker jeg sankom. Jeg tenker jeg verst. Jeg tenker jeg eneste mat jeg opplever Gud på. Jeg tenker eneste som fyrer opp til ditt når. Og løyve Guds kraft inn her på jeg. Guds mennkene har hørt hese versen lysen og møtt han lyset selv og begynner til å få natt til å lukke slett her. Guds mennkene har hørt hese versen lysen og du vet og lyset selv og man hukser andalig at det som klikvað vant Mount Everest, hvordan kom jeg her til? Hvordan kom jeg her til? Jeg kan leva mitt liv sånn fri. Opplev herren så størst. Men hatt det som Paulus emfiserer i braun. Hatt det andre støy som vi må sikta fram imot sti for sti. Det er ikke en om deg. Hatt det som jeg må sikta imot deg. Fundi að kristna lúfur ekki en kvöldarstöfa til allt og framöttir. Og við að er ein fyrir, þeir stí, við veksa tilnekka til að vera andalja fullvaksin. Paulus brúka til að orði hér í Efesus 4, að vera fullvaksin. Ég maður veksa, ég maður genga, ég maður við að stí fyrir stí, fyrir blá fullvaksin andalja. Enda máli ongandi í kristna lúfur, og kristna lúfuna genga aftur eftir, hittja aftur eftir, allt er fram eftir. Og som Paulus sier i Glossbrand 2, at eins og þið tók imóti honum, herran Jesus, lífi svoleiðis ui honum, som þú tók imóti honum, lífi svoleiðis ui honum. Þið allt er fram eftir. Ofta høyrðu fólk sýja, ég var ekki móti þess nýr, ég var ekki að meina við, þetta er slett til það, men ég maður allir krossin, ja. Det er ekki ui að sjón, det er ekki ui að snér. Men større vilæsen at vi først skal komme fram etter årsaka av krossen. Ja. Og grunn av krossen regner for god til kvann eneste enn det. Men med krossen først skal vi fram etter. Omgang du atter etter. Du på alle sier at det er, jeg glemmer det som atter for deg. Jeg rett med tusen fremme for deg. Og det kvillet ut i faktum, og han nevnte i samme kapitlet, bænt og æren, at vi krossen hun kvarv ødlandsere forstøy. Han roknar alt fyrir skatten. Ikke bare mister, ikke bare kvarv synden, ikke bare var synden tidsi fra honom, men det blev alt tidsi fra honom. I krossen hon. Allt det som var undanfärde. Status. Hukmo. Allt det ytla som man har gjort. Allt som var handat. Du vet. Jag handade och köpte en förfredrar. Allt det huxen hotren. Allt det tyder från hon. I krossen hon. Inte bara synden, men allt. Allt som är liv. Misti hann í krossinum.
Og tog kan han støvna. Hvis åren til Jesus som fra Matteus 16, jeg skal ærlig, det leses årene i øttest. Reis deg først, hans årene gjør. Han sier, vil anker komme atan av mer, må han av nokta seg sjølvan, tek opp krossen og fylja mer. Det han som vil bjerga løven og skal missa det, men han som misser løset for mine skuld skal finna det, tog kvært betet av menneskene om det vinner atan heimen, men må leta salsyna at det fyre. Det kvært kan menneska gjøre at det fyre salsyna. Jeg ser ordentlig rent. Da det en tøyende pastor av evangeliske bådskapen. Da han det en i støy i rom fra det jeg løy. Da rygger synden. Rygger byren. Da rygger jeg løy til meg. At løy til meg. Anir Herring, han som var vidt av stående andelige sangbatsen, second chapter of Acts, hva skal jeg kjenne henne? Hon greier fra en vittspore fra henne opplevelse, henne første opplevelse ved Jesus, som helt ble ungjenta. Hun var langt til en kjent sangarinta. Og kjent, hun veldig framgångt. Hun levde et vilt og syndafullt liv. Hun sier så leis i vittsporen, altså hun sier direkte, Herren sier vi med, Anni, du kan stava alt. Du kan svara kjent, har jag allt rikedöme, har alla framgångt, du kan stäva allt annat. Ettla, du kan stäva med. Det blir inte bäget vi. Det kan jag inte. Så lätt spyrja i det. En är för. Och så lätt upplevde Paulus det. Det var grundläggande för det stigen som låg för framman. Hans var liv. Det var inte efter. Herren tog hans var synd. Herren tog hans var liv. Då säger han att livet med Kristus. Det är en vinningar. Det är så långt er som livet, men det är Kristus som lever. Och vi är med här. Nu lämna för att kött och resten av det som jag gör. Så simpelt. Hvordan kom jag här till? Från min nuvarande stöv. Här som är i andaliga back nu. Hvordan kom jag här till? I första Pats brev kapitel 5, jag ska inte läsa allt det blir för nekv, men här är en tillgångt. Säger man tydligt, här är en tillgångt. Vi får inte tydligt alla texten. Jag ska bara lägga nema vid punkterna ut i texten. Det är en fantastisk kapitel. Och Paulus lyser fyra steg som har kolossal antydning. Och att kristna liv är för att uppleva att liv vi ser. Liva sikrant. Det första stiget man ser bara till är undergivna och emigledge. Petter blir inte en djupare förklaring här om vad det är. Han börjar faktiskt vid att prika efter ötlån, baskon och sankon, pissa sjölvån. Han kallar sig en Felix äldsta som vi gör, inte apostel, Felix äldsta vid öron, som börjar efter kom och kryssar. Han blir inte upphävjavr. Paulus sätts att stämma stöje som ett lommor. Det var så malt av honom. Det är stöje som Peter hade var den stora apostel. Det var en tillbyen. Han ger inte det. Han har stämma stöje som under. Han skrev ett lejarna i samkomna. Han säger tidigare, det kan finnas avbörd. Det är fyrmyndor. Lejar som fyrmyndor. Inte via rå i fylkjärn. Men som fyrmyndor. Atter, det är förbättet mot kulturen. Som säger att en lejar är en som rötte. Vi tog ett lärsleskaj för nöjligen. Och där säger jag, lärsle, nu har döven, alltså nu snackar jag om cirkulera lärsle, fyrtukon, är det här. Laja är fyrmynd. Man färn från att laja, vi är råa människor. Jag säger, men det är som Pat skriver för 2017, liksom. Ett läck framför vanliga lärsle. Men det prickar sig inte. Du tar av döven och säger, lajare, så lajer du. Du styr. Men kristen lejare må vara värdra fylltja. Han må vara värdra fylltja. Han ska kunna leja vid firmen. Han må kunna säga, fylk mer
en zo er fylgje Kristus. Gjer som er, hugsa som er, by som er. Det størst. Så bruker han de unge gjerne, sier de unge verden om eldre undertjøven. Det bruker han til. Så leit, unge er ikke så leist. Det er framfusen. Og så sier han, vi til alt sammen. Virker en øren undertjøven. Og så gjerne undertjøven det kun. Herran. Altså det som de gjør det. De kunne ikke undertjøve det kun godt, men ikke først og fremst undertjøven. For en øre, og det som er for god til å bare gjøre det være praktisk. Og i min liv, jeg må undergjøre meg, og jeg må kjenne god. Og det er mest faktisk, jeg må søke han først, hans rettvise. At det som Jesus sier, søk først rydde Guds, og hans rettvise, så skal alt annet være givet til Gud omfram. Det er mest mot liv. God vil ha alt mot liv. Jeg misser alt. För jag vinner det. Jag missar allt. Och det som sker till er god och synare lag och synare kraft. Han sätter mig högt och synare tog. Allt som jag ska huxa om är att tjäna ändamål Guds och i mynare tog. Tog den som jag har. Mest till att leva 15 år och 15 år. Det är inte det som jag snurr sig om. Jag må leta Gud bruka mig vid synare kraft till synat mig. Här ser jag arn. Det är som jag kattlar av till. När du kommer här till, då har du mist allt. Då har du valt att släppa ödlån. Jag är stundig först. Jag är stundig här till människor. Jag är stundig som har särskilt. Du valt att släppa, du valt att släppa din bitterhet, din ambition, allt. Du mist allt, men du är eisne fruer. Fruer. Så säger Peter Woyer, nästa vers, han säger, och kaste sorg tickare av han. Nu ska jag vilja vara mycket att säga det här. Men jag vet inte om det är ett fullnär, alltså, också om allt liv. Om det är möjligt att kasta allt av han. Alla byrna. Om jag inte först och främst är det dig och mig själv. Om jag inte först och främst har mist mitt liv. Det är öliga vanskliga att hålla fast på sitt liv och så bläcka byrna herran. Jeg mekker ikke at jeg finner først og fremst har jeg givet mitt liv. Tast han mekker ikke at jeg blekker min sorg av han. Og til andre verset i Bibelen sier det samme, jeg må tveide av meg alt det som tinker og sinne som hunger som første primer, tinker som halter mer atter fra tjene og oppleve god. Jeg må slappe av meg etter det. Jeg må legge til etter om. Tostan ta kan jeg blæka mine sorg og han. Det som Jesus sier, søk først rydde Guds, hans rettvise, så skal alt annet være givet til Gud omfram, så ordner Gud resten. Tår i hatter. Men hva skjer da jeg har undergivende, mismutt liv, kastet mine sorg og han. Så sier Peter Vujare, at ta blod i årvætjen det næste vers og jeg tror ta blod i årvætjen jeg tror nøstene med kni at fokusere andalige men jeg helt gjørst alt mitt liv nøstene med kni at fokusere andalige nøstene med kni at være vætjen vil oppleve. Vill rejar, suttja helterna. Klappar nu, mäkna jag välja fokusera till min byr bläcka av mig. Nu är jag tror, nu är det vätjen.
Tá þessu leikar á og það verið aðsökt og röndu koma það nefnir ekki langt að segja að mata. Það minnast Páls og Fengjúsin, það? Stundin er rítsin. Maður sé bara, ég gleyist. Fyrir allt ég gleyist. Ég var að segja umstöðunar, sjálftum ís, sjálftum að sýta ég í lunchum, sjálftum mínu bröður, mínu systrar, stenga mig rítsin. Fyrir allt ég gleyist. Hatta fermis ni makka. Kvæð sér tvei komi her til um kristna lif. Hatta støy. Na vi jiu mut lif. Ja kastam na sorko. Vi vætchen. Vi klor vætchen um dalia. Fullkom la vætchen. Kvæð sér nasta vis. Ta sig at er vera standant. Nu är jag standant. Jag kan standa. Man säger det att 70% av ungdom tryggvande missar trunna eller kvarva ur det kristna ungdomen och är det ero, sejtjan och achtjan och gammal. Stort höll. Det händer i reisen. Paulus tar som en tillstand är jag standant. Men det må suttjattar och ju mer. Så det kommer här till att jag standande nystande mäktig är välja att rätta mig fram efter stövna. Att det är Paulus tosar om. Jag glömmer det här som att han förger och rätta mig fram efter förger och stövna. Jag klarar sig att han för det första och främst har vi gym mot liv, lagt han ner, kastar mig och sorg av han. Så är det värtsen och är standande och nu kan det stövna, nu kan det leva sikrande i min liv. Så kan jag ta sig mig själva och mörkla, så huxar jag i hälsan döven kvi tog det så länge tog jag med att insöka hettar här. Att kristna liv är inte en kampor vid myskre först och främst, men så att liv här i livet och i ljusen. Hormoner. Det är en kamp först och främst. Men det är livet och i ljusen. Vi är så döv och huxar på att gussa. Områden är vi har som bådskap. Att lära under. Börja lära. Firmen, huxar sälja om. Ung som börjar löva. Kristna löva. Så börjar det tjunabond. Som börjar och baden och vuxter. Huxa där det börjar. Hesen stör man. Hesen stör man. De flesta av oss vid det brott. Skönt. Vi lever löva till som vi har finnit för våra förfäder. Och våra föräldrar. Öron och det som vi kommer igen. Vi lever via oss där. Allt och alla liv. Vuxen människan. Mina förnäsen, mina bötter, livet. Vi är så nära. Det är som de lärde från mig. Det är ju född. Saler som sukar allt till sig. Och så pappa, vi lever det. Då sa han, vi lever det. Och så han, vi lever fyra vid gode. Det fänger det bara vägen. Da legges ut av undervurstheit, og det her til å komme, eller hvis han aldri ser man, hva er det som jeg vil se, oppleve, følt, hårst, sansar ikke. Jeg vil ikke vite hva jeg gjør. Hoksa der. Familier det er byrja, og hæsen støen, at forstuen er atanfyr. Vi byrja ratt. Vi börjar rätt. Jag är yngst att jag lärde det här till att jag var näckvinkr. Näckvinkr än jag är det. Herre, vi tackar dig för att du är stor och god och nära och god. Vart vi och din ande är du och honom. Herre, hjälp oss att minnas och tacka till oss att du bor och honom och du viskar och honom. Och har du inte hetta
okkara lúv. Og takk fyrir við erum somu leiðar. Við erum somu leiðar við við innsjað að veksa fægir til að vera fullvaksin andalega fægir svo verið það. Og við erum herra om að þú leggir það langsl og okkur. Men jag har det är morgon som står som sitt jag vet skrivit är då att här kanske det är i minskon stion här. Men har ju bett om att inspirera och kom har jag tacka något steg framåt. Kanske munken ner här bruk för sig har ju här mycket liv. Och välja missa det. Har så till kanst sätta mig högt här. Har blir dem att tala locken färger. Har vi att vi färra vi nog som ska komma vi här. Och vid kon arbeta vi är på då. Vi är ju har sig nog kon. Och så sitter färger och kra. Hem och familj och så samkomna färger så då är det bara men jag ska färger. Men vi om har jag tror vi och kommer. Vi gör så. Och Jesu namn. Amen. Ja, takk fyrir Høgni. Og som du søtja av skjermen her, så møte i kveld, og det har vært Gunnar Nilsen og Åsmund Justinsen som taler og sangkører Lotek Røysen.